Inside IFK presenteras av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten & Company. Jag har fått med mig Emil Frend Öfors efter att ha varit in och firat i omklädningsrummet. Det blev en tredje match där det gick in en klar seger. Det måste kännas skönt efter 24 blev det. Ja, det känns skönt. Det är alltid skönt att vinna när det är en hyfsat tät match. Skönt att vi kan få ett litet ryck i slutet som gör att vi kan rida hem på det lite. Så det var skönt. Första halvlek böljade lite fram och tillbaka, men på slutet så fick ni mer en ledning in i paus. Det måste kännas skönt att gå in i den vilan. Ja, det är alltid skönt att gå in med en paus med ledningen att ligga under. Gå in i paus med en bra känsla. Så det var ju otroligt viktigt. Så den kunde vi nästan rida på lite också i andra halvlek. Så det var bra. Vad är det som avgör nu då till slut att ni faktiskt kan dra ifrån idag? Det är en ganska vitt skild match mot i Alingsås häromdagen. Jag vet inte, vi får väl stopp på deras helplanskontringar skulle jag säga. Nej, de får inte lika många sådana idag. Vi får koll på deras andra fas också. Ja, det får jag väl. Jag får se nog att det är det. Jag är inte så bra på att se hur alltså matchen var så här tätt efter, men jag skulle nog säga det. Förra gången mot Frisk hade du lite si och så med att få in den, men du lyckades. Men idag så det började lite missa någon, men sen så lossnade det, eller? Ja, det är svårt med Frisk. Ja, det är nog den keep jag skjutit absolut mest på. Vi spelade både ett år i Opetumba och tre år i Alingsås. Och även på sommaren där i Alingsås när det var lediga så var vi nere i hallen och sköt. Så är nog den jag skjutit absolut mest på. Så han vet ju vad jag gör och jag vet vad han gör. Men nu under de här tre matcherna har väl han gått segrande. Så jag hoppas väl att jag ska kunna höja mig lite så ska jag nog få hål på. Betyder det att du byter ditt skottmönster när du möter en sån som känner dig så väl? Nej, jag vet inte. Jag försöker inte tänka på det, men man gör väl det. Man gör väl det ändå, tyvärr. När han känner mig. När jag kommer i läget, han vet vad jag gillar, han vet vad jag inte gillar. Så där är han bra, där är han otroligt skarp. Så jag får komma på något nytt. Ja, det får du göra. Nu är det lång uppehåll nu. Det är landslagsuppehåll och det är inte förrän den 20 april väl som ni möter dem. Men nu är det kan avgöras och det är bara en match kvar. Vad gör ni nu då fram till dess för att kunna sätta spiken i kistan? Jag själv får väl komma på något nytt först och främst och sen så vi som lag får väl jobba vidare. Fortsätta springa hem bra. Även ha med det på handbollsträningarna här hemma så att det kommer in så att det inte så att det blir en vana. Försöka hålla oss hela, finslipa lite på formen så får vi se. Men kroppen känns bra? Ja, tycker jag. Det låter härligt. Lycka till framöver. Tack för idag. Tack så jättemycket. Inside IFK presenterades av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten & Company.